Idag kom moderatledaren Gösta Bohmans valturné till kärnkraftverket i Ringhals norr om Varberg på västkusten. Nu fick moderatledaren med egna ögon se det gamla regeringsbekymret Ringhals 3, alltså det tredje aggregatet som står startklart sedan länge, men som av politiska skäl står stilla. Och i det oanvända kontrollrummet träffade moderatledaren idag de anställda. Jag frågar här att ni som sitter och gör det här jobbet, ni måste alltså mer än några andra vara medvetna om att det finns risker bakom hela den här stora apparaturen. Och ni vet ju också vad som behövs göras för att bemästra de här problemen. Är ni när ni jobbar med det här aldrig oroade att inte ni ska kunna klara upp de problem som kan dyka upp? Nej, den känslan har vi inte. Det innebär att ni litar på det här? Vi litar på den utrustning som finns här, ja. Sen har vi ju på den... Ja, Gösta Bohman tonar fram som allt mer övertygad om kärnkraftens förtjänster. Moderaterna är ju numera i stort sett ensamma om att företräda ja-linjen för kärnkraft. Och inte blev Bohman avskräckt direkt av det här studiebesöket. Det viktigaste intrycket är väl kanske då att det är den tillförsikt som de människor som arbetar i det här huset, i den här anläggningen, känner inför sin uppgift. När man frågar just de som sitter här på kontrollstationerna, de sitter nära den här förment farliga källan och kan konstatera att de är inte rädda, de är övertygade att alla de problem som finns här, de kan de bemästra. Jag tycker det, om några ska kunna det här, veta vad de talar om och veta vad de gör, så är det just de här unga människorna som sitter och jobbar här. Har du blivit övertygad om kärnkraftens ofarlighet? Ingen kan vara övertygad om kärnkraftens ofarlighet. Kärnkraften är ju inte ofarlig. Ingenting i vårt samhälle är ofarligt. Däremot så tror jag själv, men än är det inte frågan om övertygelse, att kärnkraften inte erbjuder större utan snarare mindre risker än det mesta som vi sysslar med i annat sammanhang. Om vi utgår från vad du vet nu, finns det då någon anledning till rädsla? Det finns alltid anledning till rädsla när man sätter sig upp i en flygmaskin, sätter sig i en bil, ger sig ut och seglar eller går på skidor på fjället. Så finns det alltid vissa risker. Men ju mer man vet om de här riskerna, ju mer man har lärt sig, desto mindre blir de i verkligheten, för då kan man också bemästra dem. Men om inte ens du är helt övertygad, ska man verkligen ha sånt här då? Ja, men om riskerna är större med all annan mänsklig tillvaro än vad det är med det här. All annan mänsklig tillvaro. Det är mycket farligare att cykla, det är mycket farligare att använda motorsåg. Så får all mänsklig tillvaro är förenad med risker. En meteor kan falla ner i huvudet på oss. Det kan vi aldrig, sånt kan man aldrig bedöma och gardera sig för. Vi vet att vi måste leva. Vi måste äta. Vi kan få en synål i oss som kan ligga i en morot. Och det är sånt där går inte att gardera sig för. Alla sådana risker finns med mänskligt liv. 25 000 dog i Indien härom veckan. I en dammolycka, ja. Och det var en tågkatastrofer inträffar varje dag. Flygmaskiner ramlar ner. Bortåt 1 000 människor dör i trafiken varje dag. Folk drunknar och går bort sig och bryter bena och sånt där runt om i världen. Men man stänger inte, man avstår inte från att använda vattenkraften och man avstår inte från bensin i bilarna, man avstår inte från att flyga för det. Det finns ju inte någon energiform som är så kringgärdad med säkerhetsgarantier som just den här. Hittills har, fastän vi har haft kärnenergi sedan 1950, mig veteligt, det är icke inträffat en enda olycka som har lett till dödsfall, inte en. Är kärnkraften ofarligare än vattenkraften? Det är väldigt svårt för mig att göra en bedömning av riskerna. Det är i alla fall så är det klart att flera människor har dött i samband med vattenkraftsutbyggnad än vad fallet har varit med kärnkraftsutbyggnad. Moderatledaren Gösta Bohman om riskerna med att satsa på kärnkraften. Reporter i Ringhals, Bengt Terner.